Men vad fan är det som låter? Vad håller ni på med? Vi åker. Får jag vara med? Ja. Wee. Jag vill dö. What the fuck? Jag tänkte simma. Du kommer att drunkna. Det kommer. Du kommer att drunkna. Nej! Okej. Vad sa du tidigare? Vi måste göra något. Vi måste färga han. Ja, alltså vit. Det är för fan det fulaste. Vit är grätt. Fy fan. Om du äter en orange apelsin eller en vit apelsin, då smakar ju någon orange bättre. Precis. Nu ska inte vi ha orange. Vilken färg ska vi ha? Vilken färg ska vi ha? Eller typ ljusblå. Jag hittar också. Jag tycker vi gör lite kister och sånt. Vi rensar upp våran... Vi gör ett montage när vi bygger ett nytt hus. Åh, det låter som en bra idé. Okej. Okay. Oj, vi kanske ska färga den först. Okej, okay, vi färgar den. Sen är det montage. Okej. Okay. Jag börjar ljusgrå... Fast du... Stå still, din jävla... Okay. Det är fan omöjligt att ta sådär. Ljusgrå? Nej. Rosa? Ganska alltså, fin. Den var typ mörkrosa. Alltså det borde ju egentligen passa den där. Fast då borde det typ brun passa. Oj. Ja. Det är fan första stjärnan här. Vad åt du? Sen han åt sin bror. Just det, vet du vad jag såg? Man kan göra med glow ink sack. Kolla det här. What the fuck? Woo! Har vi ingen grön färg? Grön är typ coolt. Då måste vi ha typ kaktus. Så vi har ingenting. Nej, han får vara röd just nu, okej? Okay? Du får en coolare färg sen. Ska vi köra vår montage då? Kom hit. Yeah. Det är en bläckfisk som dödar i bakgrunden. Två. Okej, kör. Pow. Nu kör vi. I am who I'm meant to be. Over and out. Hey, no use. My future needed clarity. So I could see how you react. How you react. Det vart inte så dåligt det här, va? Jo. Tyckte det vart snyggt. Okej, ska vi hugga bort det fula gamla? Det är nog ljuset. Bå! Det är det vi inte ska det. Hur tänker vi, hur ska vi göra huset? Jag tycker vi har ett litet annorlunda konstigt... Det är jättekrokigt. Det ska gå jättekrokigt. Sådär. Typ så och så. Du kom fan säga jävlar. Vad fint hus. Sen. Och så in med han. Och så runt han. Och på andra sidan börjar han igen. Sådär. Sådär. Fan vad fint alltså. Du får ett tag så gör jag golv. Fan ska jag ta mig upp. Snygg trapp. Jep. Nu är vi trappan upp. Du ska se här uppifrån. Det här är det snyggaste huset jag någonsin har skådat alltså. Vad är det här då? Ska vi ta bort den här eller? Om du vill. Jag har inget emot att den är där. Lukas. Vad är det? Lamamannen. Va? Vi ska kolla om han säljer först. Orange dye för en emerald, 3 stycken. Det är lätt värt. Lukas! Lukas! Hittar en spaner! Men vad? Kom hit! Fan, då ser jag en spaner här. Vänta, va? What the fuck? Du bara högg ner det här helt random. Men jag hörde... Alltså, fattar du hur bra det här är? Jag vet. Jag har en fackla. What the fuck? Music disk! Jag fick en name tag. Gjorde du? Nej, vi måste ju ha en här också. Så. Röda korset. Sen du ska ha haft rätt glas. Oh fuck. Tänkte det vart snyggt. Ska du ge en house tour då? Ska jag ge en house tour? Ja. Okej. Okay. Så här är ingången.
så går man in. Nej, vänta. Okej. Först knackar man. Knack, knack. Oj, jag har helt rätt. Då går vi. Här har vi the main house. Okej. Här har vi, okej, här inne i hörnet. Akta hålet. Här inne har vi the cooking. Hur gott. Aj! Oj. Aj, du! Akta hålet. Hur många kvadrat är det? Ja, någonstans mellan 100. Okej. Vi kan gå, här har vi låda. What's in the box? Du vet den. Trä. Ja, och här har vi det viktigaste i hela huset. Ronald. Han var lite rakad. Ja, han var inte så snäll, visst? Eller vad hände riktigt? Nej, han sa att jag inte fick gå in i klubbhuset. Nu fryser han. Mums. Det är lite mörkt där inne. Ja. Vad tyckte du? Ja, men det är ju snart läggdags, tänker jag. Man har inte på. Ja, ska vi sova först och så får du berätta mer sen. Okej. Okay. Jag vill innerst. Jag kan inte sova där. Jag uppgraderar din... Snyggt. Okej. Okej, nu kör vi. Så här har man en utsikt på den fina fall. Klar. Ja, men den är vacker. Men vi kan ta kan här du... Det är ju som ett kors. Varför är det ett kors? Rädda barnen. Rädda ja, precis. Korset. Röda korset kanske. Ja, det var det klart vi. Eller? Nej, vi sov här. Men det har de ju redan sett. Ja, men jag tänkte vi sov här. Okej. Okay. Ja, där kan vi sova. Cool, så här, säng. Men! Nu räckte. Men! Som är gratis. Ja, jag tänkte så. Är du fristöd, Ronald? Han måste ju äta för att växa tillbaka, ska man på. Ja. Han åt. Nice. Vet du vad vi gör då? Röd. Åh, jävlar vad det passar bra in! Jag tycker på bäst! Nej, jag låg. Okej, förklara för mig, vad är det här? Är du blind eller är det en snygg trapp? Vad leder den till? Just nu allt. Så. Så får man stänga efter sig, va? Perfekt. Här har vi taket. Som du ser. Det var den sidan du la. Jag råkar. Vad fan gör du? Kan man sitta här uppe? Nej, vi bygger typ en pool här uppe. Fan vad cool. Och så här solsängar. Nej, Lukas. Nej, jag är Jesper hos dig. Jesper, vi spelar Minecraft och du förstör. Varför spelar inte du med oss? Det är för jag har ingen dator. Köp två. Och jag ska ha en här ifall att jag kommer. Ja, här. Jag tänkte ju jättesnyggt att man bygger hem med block. Jag har bara 7 stycken. Han är big. Hur mycket ska du ha? Jag vet inte. Jeppe, kolla! Kolla här nere! Vad Anton har byggt! Kolla vad fin du är. Vad fan har ni gjort? Vi måste döpa om. Killen. Jag kunde typ hoppa om. Hej! Tjena! Hej! Nej! Vad fan är det? Nej! Ah! Okej, du fick mig. Nej! Nej, det är så långt hem! Det är så långt hem! Hur länge ska ni vara här då? Varför är ni ens här? Jag vet inte. Jag hälsar på er. Min far hem. Nej, ska vi umgås med er. Nu får du fan sluta spela. Men Lukas vill ju spela. Alltså, tyckte du inte det här är fint? Kolla. Mitt hus. Mitt hus. Brulle får ingen här. Du, jag gjorde få... Vars var vi än sist? Fan, Jeppe kom ju till att förstöra allt. Jag vill ju göra en stor jävla pool här uppe på taket. Just det, det var ju det vi höll på med. Nice. Ska vi göra en riktigt sjuk swimmingpool här uppe, eller? Ja, det var det jag tänkte. Trä till och med. Ja, okej, men då vet vi. Vi borde ha någon cool sten. Någon sten. Bra. Ja, precis. Jag förstår hur du tänker. Oj, jag är jättelåg. Jag har ingen mat. Ska vi sova eller? Jag vill sova med dig. Alltså, vilken var din? Vilken var min? Vad är din? Jag vet inte. Ska vi sätta skyltar på vem som är vems? Så, nu ser vi vem som är vems. Nej, Lukas. Har du en level? Level? Du måste ha en level för att kunna döpa om någonting.
Vi ska, jag antar att det är Ronald. Här ska du få. Okej, vi måste döpa han. Är du präst? Igen. Ronald. Ronald, Ronald, McDonald, Ronald, McDonald. Det är med ditt namn. Så, nu går det så. Nice. Min, din. Alltså vänta, om jag läste det borde ju bli... Nej. Det där är ju min då. Det här är min. Det här är min. Nej, men det står ju min där. Här står ju din. Det här borde vara din. Men det står, ja, precis. Det står ju min här, så det är ju min. Inte din. Nej, nej, det står ju min. Nu orkar jag inte mer. Kom nu. Ska vi äta sten. Men vilken typ av sten? Det är inte vet. Det får vi gå och kolla. Fan, det är en kossa där, vi puttar ner den. Fan, jag älskar den här kossan. Han, han ska vara min bästa vän. Han kan följa med och hämta sten, va? Ja. Mm. Kom då. Nej, jag missade! Kolla här till vänster. Här uppe. Sånt där. Sånt där. Ja. Eller ska man ta sån här? Som är här nere. Nu kommer jag hitta diamonds här snart. Pislasjoli! Åh, jag hittar nu. Fan. Vad gör du? En zombie här. En zombie. Kaka 90s. Speedrun. Världsrekord. Så ja. Enkelt. Diamonds! Nej, nej, nej. Alltså varför har vi så jävla mycket bläckfiskar utanför vårt hus? Då har jag en fråga om du kommer hit. Där. Här? Längst upp eller här? Jag gillar typ mer här. Ja, alltså man sätter den typ lite här nere. Oj, förlåt. Nej! Och så häller man typ sönder dem här. Aj! Du slogs. Du kan ha två hjärtan igen. Nej. Man kan göra sådana här med de här. Man kan göra sådana där. Av som de där. Är ju dock snygga. Ja då. Alltså du har ju något fett problem i huvudet, va? Jag knackar ju, jag kommer inte öppna. Tack. Så. Ja, man får inte öppna. Jag har fyra kvar. Make it count. Jävlar, hur fan flög jag så långt ner? Här ligger det räls. Kolla, vi kan ha så här. Och så sätter vi två idioter här. Okej. Så. Jag hämtar nog två kompisar, okej? De kommer ju drunkna. Nej! Dra han in! Fort! Har vi något vatten? Har du något vatten? Nej, jag kan inte. Jag kommer inte längre. Fan. Så. Fast vi måste få in den först. Vi kan ju inte ha dem här då. Vi får ta bort den. Så fan vad snabb. Det var därför jag gjorde det. Okej, okay, jag kommer. Nej, men varför? Är du dum i huvudet eller? Var ska du? Han är fan på land nu. Putta ner han. Han vill inte ner, han vill det. Han vill det. Ja, det är bra. Passa perfekt. Han kommer. Du kan ju bara dumpa lite vatten på han. Jag hoppas han kan vara i minecarten. Nu. Nej, jag kan inte sätta dit slabs. Inte heller. Han är i den. Han är i den. Sätt dit slabs. Oh! Yes! High five, Anton! Yes! Let's go! Har vi Johan också. Ska vi ha två? Ska vi ha en fisk? Ja, vi tar fan. Jag kan inte ge dem i. Nej, jag kan ju ta upp dem. Just det, det är ju skitlätt med dem. Blurg. Det är Sam. Som i Samen. Okej, ska vi hugga sten nu så vi kan göra klart våra swimmingpool som vi påbörjar? Nej, det var mycket roligt att leka med djur. Hittar jag tillbaks? Ja, det går. Sen kanske du känner igen det. Då ser du tillbaks. Jag tror jag hittar tillbaks. Jag är lite bajsnödig. What the fuck? Du kissar bajs all den. Men vad säger man då? Jag måste gå på baja maja. Ja. Oj, vad fint vårat hus här. Poolen gör verkligen allt. Ja. Det är min säng. Det står min!
Oj. Vad har du gjort? Jag har fast gjort någonting. Det här var alla block jag fick. Var det värt det? Ja. Du får inte hugga mitt. Gå okay, ifrån. Okej, okay, jag är tillbaka. Till. Ja. Men nu hejer du dit för mycket. Okej, okay, nu får du hugga. Kolla nu, nu. Här var det tyst. Alltså, vi ser du, nu står det rätt. Där värre och värre blir det. Nu står det rätt på skyltarna. Oj, det vart lite konstigt. Ja, oj, min... Har du fyllt poolen? Ja, kolla vad... Jag bytte ut typ väggen. Oh, med... Nice. Alltså vi måste ju dock fixa det så det inte ser för jävligt ut på långt håll. Om man står här borta typ. Men kom och kika. Alternativet är ju typ att bygga ut huset. Alltså satan vad fisk det är här! Helvete! Har de haft en orgy här och det bara spruta ungar? Vänta, jag måste bara fixa en sak. Okej, okay, Sam. Turn on the music! Oh. Nu kom det. Nu sover jag till den här musiken. Okej. Okay. Hi. Våran personliga DJ, Sam. Sam the man. Om vi gör så här. Nej, Sam för... DJ man. Och jag vill sätta den på den här. Okej. Okay. Om du hugg bort den här så hör jag dit den. Okay. Nej! Snabb. Sätt i den. Nej. Yes. Jag kan inte bygga högre. Nej. Byer jag har inbrott här. Får jag vara med? Nej. Jag kan inte se ut så det är så dumt. Vill du köpa någonting? Nej. Kom, gå in i huset. Men vad fan har du gjort här? Är det öppet? Hallå? Tjena! Tjena! Jag har beställt en margarita, en Vesuvio och så en räksallad. Okej, okay, lugn. Vad är det för unge här borta? Det är, han lever om. Ronald. Ja, han är slakt. Han slaktar snart. Det är lugnt. Vad sa du? Margareta. Vesuvio. Räksallad. Margareta, Vesuvio, räksallad. Alltså, jag har inte hela dagen. Kan du skynda på lite? Ja, lugn. Alltså, okay. Det är ganska tråkigt här inne. Kan vi sätta på någon musik, eller? Ja, men... Ja, gör. Är det den här fisken som är DJ? DJ. Yeah. Sam. Nice. DJ Sam, man. Bit. Okej. Okay. Här har din räksallad. Ja, oh, oh, tack. Åh, oh, jävlar. Här har din margareta. Ska den se ut så här? Vesuv... Oj. Ja, lugn. Och din Vesuv... Vesuvio. Tack. Hur mycket blir det? Ja, 5365,353397. Du får en... Då sändas på Switch. Okay. Du får en swishfisk. Oj. Ja. Vänta, jag glömde dricksen. Ja, men det var skönt. Nice. Gott. Ja. Tack. Skönt. Men ska margaritan se ut såhär? Mm-hmm. Ska den vara rosa såhär? Ja, men det är ju... Det är ostädd. Mozzarella. Jaha. Okej, okay, ja men då går jag äta. Mm. Okej, okay, ska vi fortsätta nu då? Kom, vill du följa med på poolen? Oj. Vad? Det är så jättekul.
kul. Så, det vart ju nice. Skulle vi göra vårt kistrum eller? Jag pallar ju. Du är på busemör. Vad är det där? Okej, okay, jag gör röda korset här nu. Det vart ju fan sick. Vad ska du göra här då? Fängelse. Okej. Okay. In. Kan jag få något? Ja. Okej, okay, du får ett fönster. Vart jag fångad här nu? Men... Hallå! Du har din säng, så du kan sova. Nej, jag vill ha din säng. Jag smiter. Hallå? Jag smiter. Kom tillbaka. Tack för att ni kollade. Det här är så här outro.